Tja! I den här videon så ska jag visa hur man fuskar jättemånga pengar i Subway Surfers på PC:n. Så, jag börjar med att starta upp det. Börjar med att starta upp det. Nu ska jag starta upp det här. Program. Kör M-Window. Och så kan vi ta... Vad säger vi? Så. Ja. Va? Har jag min gamla save kvar? Ja. Så det är samma. Då går ni in på ett program som heter Cheat Engine. No. Cheat Engine har vi här. Och så klickar ni på den där datorn, så tar ni Subway Surfers EXE. Och så nu. Så då ska vi se hur många pengar jag har. Okej, jag har redan fuskat en gång. I och för sig. 1, 6, 3, 2, 5, 1. 3, 2, 5, 1. 2, 8, 3, 8. 2, 8, 3, 8. Så. Och så... Så tar ni first scan. Ni hittar en. Och det var lite konstigt. Ja. Så går ni in på den. Och så kan ni ändra adressen till... Vad säger vi? Nej. Så. Okej. Okay. Lika med 0. Då får vi ta lika med 0. Så. Och så okej. Okay. Så. Sen för next scan. Så. Sen. Så när jag rejs tar... Två pengar, gör jag. Och den tog alla mina pengar. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Likea, kommentera, prenumerera. Så. Vad säger jag? Cheat Engine finns i beskrivningen. Och Subway Surf finns i beskrivningen. Så hoppas ni gillar den här videon. Likea, kommentera, prenumerera. Tja då.